Är den jobbig den övningen där? Den här? Ja. Jo, det är den. Du ser väldigt ansträngd ut. Jag sitter just nu. Hej! Hej! Vad heter du? Sebbe. Det gör du, är du helt säker? Helt säker. Ja, ja. Men du måste ha ett nytt namn nu, jag har hört att du ska bli stjärna. Ja, just det. Har du tänkt ut ett artistnamn? Ett artistnamn? Nej, jag vet inte. Oljade blixten. Oljade blixten, ja. Speciellt nya visitkort då. Ja, nej inte än, det kommer. Det kommer, ja. Ja, ja. Blågula då. Ja, såklart. Hur känns det att ha kommit med ett sånt gäng? Det känns jättebra. Inget alltså, man är ledsen bara... på? Nej, såklart inte. Nej. Det är bara första uttagningen såklart, men... första mötet, men det är kul ändå. Ja. Felixson. Hej! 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 Hur känns det att få lite sällskap sådär på landslaget? Det känns jättebra. Ju fler från fram desto bättre. Det är så va? Ja. Skåningar är redigt folk. Ja. Det behövs många sådana. Ja. Om vi ska ta absolut. De där danskarna alltså. Ja, det är vi som ligger närmast. Det är vi som har bäst kunskap. Ja, ja. Tror du vi tar dem denna gången då? Ja. Men då krävs det en 4-5 frammare till va? Eller? Ja. Det krävs minst. En rejäl fristande... Mycket fokus där. Det är så, ja. Ja, det är där man hämtar poäng på danskarna. Okej. Okay. Knäpper de där så... bra chans. Är det någon ny sån här monster-teknik, monster-grej som ni ska köra? På fristandet? Ja. Ja, det vet jag inte. Det får fråga Jenny. Vad som är tanken. Hej. Det är också mig va? Ja. Yeah. Hur känns det? Det känns bra. Det gör det? Ja då. Vad var det som gjorde att de kände att de inte kunde vara utan dig då? Det är inte bara skönhet utan... Nej, det är inte bara nej. Skönhet. Det finns andra grejer också. Ja, yeah. Jag tror det var Tamling. Tamling? Som övertalade mig. Jag hörde att det viskade som den Tamlingen du satte där. Ja. Den var rätt nöjd med. Ja, jag hoppas det. Ja, ja. Ja. Nej, men ja. Vad tror du om chanserna att gå vidare då? Alltså jag... Det låter som att jag skryter om jag säger att jag kommer med. Men jag hoppas jag kommer med. Det är rätt inställning. Ja, det gör jag. Ja. Hoppsan. Har ni hämtat er efter JS? Nej,
Absolut. Hur var det att vara med där? Det var riktigt bra. Ja. Var det? Var en stor upplevelse. Ja, ja. Efter alla andra tävlingar. Om man bortser från alla domartavlor så var det bra. Ja. Det var en domartavla där att ni missade guldet. Ja. Eller hur? Ja, ja. Och åka till Island, kan det vara något då? Ja. Det är inget man är ledsen för. Men ja. Det är en skön känsla. Ja, det kan jag tänka mig. Hur ska ni göra nu då för att förbättra placeringen när ni ska komma till henne? Ja, som vanligt träna hårt. Vad är det kvar att jobba på? Vad kan ni förbättra? Alltså det är inte så mycket egentligen, men det var några små individuella missar, men det går ju alltid att förbättra. Det gör det, ja. Nöjd med den, Felix? Ja, det är det. Hur känns det att få komma med där då? Det känns rätt så stort. Det gör det, va? Ja. Ja, du har varit med innan. Ja, fast det var junior, det är inte samma känsla. Seniorerna är ju det största man kan komma med i, så. Jo, det är du. Och sen nu vet vi nu att danskarna är ju inte oslagbara längre. Nej, absolut inte. De ska få tjäna på lite svensk stål. Absolut. Bosse, landslaget. Ja, det är skönt. Äntligen ska det bli lite ordning på svenska landslaget. Ja. Vi har varit nära nu, så nu är det liksom, nu tar vi in det bästa vi har. Precis. Ja, nu ska du visa dem där ute, va? Ja, det ska jag. Hur många frammar tror du det blir i landslaget när det slutliga truppen? Det kan vara max 20. Alltså jag tror alla, jag tror, jag kan inte säga vem jag tror det. Vad är det, vilken grej hoppas du får gå in och köra en varv på i så fall? Det är alla. Det är alla? Det är alla, tror jag. Det är rätt. Det är inte bara bordet. Nej, det är allihopa. Ja, det är bra. Vi håller tummarna. Ja. Jag glömde en grej ju. Vadå? Vilken muskel är du mest nöjd med? Det är nog magen. Är det magen? Ja. Där har vi den, ja. Den är du nöjd med. Kanon. Alltså, vilken muskel är du mest nöjd med då? Rumpan. Rumpan? Ja, ja, det blev lite krångligt här. Lätt rumpan. Det var vi säga. Oj. Vilken muskel är du mest nöjd med? Vilken muskel? Ja. Det får vara den på pekfingret. Är det den där? Får vi ha en närbild? Den där, det är den du skoltar. Löjsan. Vadorna, vad är det med dem? Det är bara, helt upp till oss. Är det bra? Ja. Får vi ha en närbild där? Ah, det är löjsan. Thank you. 1, 2, 3. Sam! 1, 2, 3. Sam! 1, 2, 3.